1369 eller 1348. Ska vi titta. Det är lite skillnad, men jag tror det är bara den här som är skillnaden. X73 är lika med 9. På andra kanske, i C kanske är X73 är lika med 8. Det vet inte jag, men vi tittar. Dissektionen svarar med 2 decimaler. Så om vi tar tredje roten ur, eller X upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel till båda led, så får vi X är lika med, ska vi titta på vår min räknare, så har vi 9 upphöjt till 1 dividerat med 3. Så har vi 2,08 tror jag. Precis. Vill ni använda på annat sätt så har vi X upphöjt till 3 är lika med 9. Tar ni tredje rutan ur till båda. Så att den där tar varandra så har ni bara fortfarande X ensam här. Så man kan göra om ni har Casio FX9750 så det är shift upphöjt till. Så kan ni göra det. Så får ni exakt samma svar. 2,08. Vi tittar på B. 2x upphöjt till 5 är lika med 24. Så har vi, om vi dividerar båda led med 2, därför att vi vill inte ha 2 där, så har vi x upphöjt till 5 är lika med 12. Så om vi tar det lite trångt så tar vi här istället 12. Så vi tar, om vi upphöjer till en femtedel, båda led då, så har vi x är lika med, de tar varandra, så har vi 12 upphöjt till en femtedel, så har vi 1,64. Naturligtvis, ni får lösa också på med femte ruten ur, men ni får bestämma den. Jag ska inte visa här nu. Det räcker att jag har visat en gång. Den andra, 3 upphöjt till x är lika med 8. Då har vi kan inte göra något annat än att ta log till båda. Så log av 3 upphöjt till x, log av 8. Och sen den går ner. Så har vi x log av 3 är lika med log av 8. Sen dividerar vi båda led med log av 3. Log av 3. Så har vi x är lika med. Jag ska inte visa min räknare nu, så log av 8 är kanske jag ska visa det. Här kanske på den här sidan den här gången. Så har jag log av 8 dividerar med log av 3. Så 1,92. 1,89, förlåt. 1,89. Såg jag inte 8 där. Okej. Vi tittar på D. Säger D till oss. 2 multiplicerar 5 upphöjt till x är lika med 24. Så ändrar de allting. Om vi dividerar båda led med 2 så får vi 5 upphöjt till x är lika med 12. Om vi tar log av båda led, så har jag 5 log av, nej, det var fel. Förlåt för det. Jag kanske kan göra lite bättre där också så att ni ser. Så har vi lika med log av 12 då. Så har vi x där, x måste gå ner. Log av 5 är lika med log av 12. Så om vi dividerar båda led med log av 5, log av 5, så har vi x här nu då, här ungefär, här också är ungefär. Jag glömmer det hela tiden. Så om vi tittar på vår miniräknare, så log av 12 dividerar med log av 5. Blir det 1,54. Ungefär.